Llego fuera en el niño, es que voy a arribar en el hotel, sabe, y elícame todo. Y yo fui del ex de vida madre, el ex de la. Sabe, y prim, ar todo, multiplicar madre, en tres del denjar gongan. Denjar, can man escriba para dejar setet. En tres del ex. So, co er en tres del. I den här regeln då så har vi i upphöjt till x tredjedel. Så har vi i är lika med 4 i upphöjt till x tredjedel. Titta på b, ser b. E, en y är lika med 100. Eller? Ja. E upphöjt till negativ 2x femtedelar. Så har vi 100. Multiplicerar med negativ 2 femtedelar. E upphöjt till negativ 2 femtedelar. X eller 2x femtedelar. Så har vi den här är 20 och 1 där. Och då har vi negativ 40 i upphöjt till negativ 2x femtedelar.